God morgon! God morgon hörni och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Idag har vi fredag hörni. Och jag tänkte så här att vi gör det här till en helgvlogg. Så ni får hänga med mig hela helgen. Nu ska jag ner till Frihamnen, till Jarowskis kontor. Vi ska ha ett möte med TV4 på länk. Så därför var jag så här, jag bara, vad fan, jag sitter ju hellre liksom med dem där än att sitta helt själv på länk här. Så vi drar ner till Frihamnen, är med på det mötet. Sen måste jag, fan ska jag sen göra... Just det, jag måste fixa ett samarbete. Så det är hem och fixa det. Och sen så ska jag på ett sista möte gällande det här med Marbella. För att bara se liksom om det blir av eller inte. Eller så här, allting är bestämt, det är bara typ en pengafråga. Så här, jag vill, tänker inte göra det gratis direkt. Alltså, jag, även hur flådigt och nice den låter. Och liksom så här, 4 veckor i Marbella. Så här, det är ändå 4 veckor som jag tappar med liksom alla vänner. Och liksom, ja men allting här. Och familj hemma i Norrland. Men vi får se hur det blir. Jag ska träffa dem klockan 16.00 på Strandbryggan. Sen tror inte jag att jag kommer hinna hem emellan. För att sen ska vi äta middag i Gamla stan tillsammans med Erika och Viktor bland annat. Och sen så ska ju vi till Edvin Törnbloms releasefest. Så det blir kindpussar, show och show och förmodligen Sveriges mest ikoniska kväll någonsin. Skitsamma hörni, det ska vi på. Och sen får vi se. Så att jag är ledig från halvvilska ikväll. Imorgon kör jag där mot halvbylska, så det är väl typ det. Men hörni, nu kilar vi iväg. Så hörni, mötet är klart. Och jag ber om ursäkt över att jag inte vloggade någonting, men det gick i ett. Nu tänkte jag istället gå in på Joe and the Juice, köpa mig en macka, because I'm fucking starving. Och sen ska vi bara hem en snabbis och fixa ett samarbete. Och sen ska jag ner till Strandbryggan för det här mötet då. Så hörni, då har man köpt sig en macka. Fy fan vad jag har mina händer fullproppade, höll jag på att säga. Gud, nu tror jag att jag tappade någonting. Ja, skitsamma. Så jag har varit och hämtat en macka för att jag håller på att dö. Jag är så jävla hungrig. Jag åt frukost innan jag gick hemifrån och sen nu bara satt jag under mötet och bara, oh my god, I'm dying. Och sorry för att inte jag filmade någonting där nere, men det gick i ett. I vanlig jävla ordning. Vad bra det går för mig att vlogga. Oh. Alltså gud, det är verkligen så jävla varmt ute. Oh my god. Alltså vissa Joe and the Juice, när jag beställer liksom extra pesto, det är så här no chill. Man bara så här, alltså det bara rinner ut. Alltså jag vet inte hur många jackor och skit som jag liksom så här har fått pesto på, för att det är really putting a lot of extra. Favorit, favorit, favorit. Ni bara som Malin, vi har sett Joe nu. Så jag är typ lite irriterad också. Jag gjorde en beställning på ASOS som skulle komma idag. Tror ni att den har gjort det? Nej. Mitt toalock har gått sönder. Jag måste köpa ett nytt. Vart fan köper man toalock? Jag sitter också typ så här, försöker väga upp för- och nackdelar med Marbella. Nilla är ju bara, men gud vad kan det finnas för nackdelar? Men alltså, jag kommer ju vara där i sådana fall. Alltså jag måste typ göra om den här mackan. Alltså hur fan har de lagt på? Det är bara kyckligt. Det negativa kommer, eller är, att dels så liksom så här, man dör ju för alltså svenska sommaren. Jag gör det i alla fall. Och det är så här, jag kommer tappa fyra, typ de fyra bästa veckorna också. Och då är jag så här, är det värt det? Andra sidan, hur många svenska somrar har jag haft? Men sen är det också typ så här, jag i Marbella, alltså jag tror att jag kommer typ så här dricka alkohol 5 av 7 dagar i veckan. Sen är det inte så här, nej man dricker sig inte full. Men ändå, jag är så här, fan, orkar min kropp? Eller orkar min kropp? Men så här, jag känner mig liksom ganska klar egentligen med liksom det här festandet. Fast det är jävligt kul. Fan, vad tycker ni? Borde jag? Jag kommer vara borta 4 veckor i Marbella och typ 4 dagar i veckan så kommer jag jobba med typ exakt samma sak som jag gör nu, fast på ett annat mycket festligt ställe i Marbella. Så hörni, jag är typ klar. Alltså jag har ingenting att på mig, jag känner mig jätteobekväm. Jag, alltså nu kommer ni bara, ja men du pratar om att man inte ska prata om kropp och sådär, men nu är jag bara brutalt ärlig. Jag har lagt på mig lite vikt, vilket jag tycker är lite jobbigt, och det är helt okej. Så jag känner mig inte så här bekväm, plus att jag ska ha mens, ni vet känslan, man känner sig svullen och sådär. Men jag tror vi får köra på den här outfiten i alla fall.
En oversized kavaj, ett par ripped jeans. Jag hade ju städat här, men nu är det lika stökigt igen. Men alltså det här ändå liksom, ändå fresh liksom. Gud, jag blev lite otaggad. Fan, men kom igen Malin, du, you got this. Kom, nu drar vi. Först strandbryggan och möte. Det alltså det är väldigt Instagram-vänligt här. Eller som att jag sitter i ett förvar. Men vi har ett förslag till dig. Ja, bring it. Bring it. Jag är klar på mötet. Gud vad det blåser. Det gick bra, eller jag får säga, inte helt bra. Vi är inte helt överens, så att kommer nog bli en runda till, eller jag får säga. Men i alla fall, nu ska jag bara hem en snabbis, för jag hann inte, som sagt. Jag tänker jag har på mig det här. Det kan jag gott ha, men jag måste typ fräscha till mig lite med sminket. Jag skulle vilja locka mitt hår. Och sen, nu blev jag bjuden på mat på strandbryggan, så att jag är så här. Vill jag äta mer? Nej. Jag åker hem, fixar mig och sen så drar vi till Edvin, eller jag får säga. Eller vi möter upp dem här och så tar jag en drink med dem, tänker jag. Det blir jättebra. Men nu ska jag ta den här. Så vi ses hemma. Okej. Jag är redo. Jag har lockat mitt hår för första gången sen jag klippte lugg. Och alltså, jag kände mig så ful och jag var ju på så dåligt humör. Helt plötsligt, då känner jag mig taggad och jag känner mig fin. Det här blir outfiten nu. Det här är dock en jacka, bara för att det blir kallt. Det här, där ni ser det beige. Gröna skor, grön topp, en kortkroppad kavaj. Men jag måste ha den här över för det kommer bli kallt annars. Nu har jag precis bokat en taxi, den är en minut ifrån. Så att, nu drar vi, ska till Bistro Marie, heter det, så heter det. Okej, jag har absolut ingen aning om vart det är jag skar, hallå. Bistro Marie. Alltså jag älskar min outfit idag. Alltså vad kul att stå och vlogga på så här Sveriges mest turistiga gata. Stora Nygatan 28. Skulle inte jag kunna få beställa ett glas? Det är bloggen. Vill du säga hej Robert? Så här. Här är Robert Holstrand, det är hans restaurang. Har du börjat vlogga eller? Gör du alltid det? Ja, jag har gjort det, men det är inte förrän nu som det så här börjar tända till. 20% rabatt med koden 0. Fan alltså. Det är bara skit med alla hand. Helvete. Spärra in någon. Ja, spärra in någon. Och håret. Och håret. Det är så mycket hår. Nu tar vi den, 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 nu tar vi den. Hur länge ska vi ta den? Kan vi inte bara ta den? Ta den då! Ta den man! Där tog vi den! Jag stod rätt i munnen. Nej, jag såg en älsväg. Nu ska vi tydligen åka tunnelbana här. Så okej, men då blir det en biljett här, då ska vi se. Jag tycker det här är så kul. Nej, men Linda, du vet att Victor Nylén på riktigt aldrig åker kommunal. Jag tror inte han vågar säga någonting. Så här alltså. Det här är så kul. Vi måste fråga han. Det här är lite som att vara turister. Men det är det jag menar. Jag tycker det är nice. Turister. Jag tycker det är nice. Herregud, jag är från Norrland. Jag åker gärna kommunal. Gud, det känns nästan som att vi är på Arlanda. Det är så många olika gånger, Linda. Det är höger och vänster och det är så olika gator. Vi ska mot söder nu. Då blir det gate 5 här borta, ska vi se. Vi måste fråga Victor i alla fall, för jag är 100% säker att det här är första gången han åker kommunalt på riktigt sen Sundsvall brann. Kompis,
Victor, jag har en fråga. I have one question. Vem är du med i när du filmar på Tullebron? Nej, när åkte du sent kommunalt? Ett år sedan. Nej. Jo. Malin, jag har en fråga. Kommer du komma om jag bokar en hel kväll på 12:an här? Med fem kamp och middag. Fem kamp är ganska kul. Jag gillar fem kamp. Jag osar, men jag tror jag har några andra planer just då faktiskt. Men gud, Andreas Wikberg glider in i för jävla kära. Det är sjukaste jävla kära någonsin. Gled han in i. Han bara, vart kan jag parkera den? Ja, du får väl använda parkeringshuset. Låt oss. Ja, åk hit du. Bögen är fucking lös, alltså det ska gudarna veta. Tack snälla alla ni här inne. Kan vi få lite ljus på alla? För att jag ser ingenting. Jag är blind. Jag är så glad och tacksam att alla ni har tagit er hit ikväll för att fira min bok Vägen är lös. Jag skulle egentligen ha kommit in på en bur här. Det var lite, ja. Det gick inte. Och jag har varit så nervös och jag har inte vetat vad jag skulle säga. Så igår så skrev jag ner lite punkter. Och rörde mig själv till tårar när jag skrev det. Det var fruktansvärt. Nu berättar Adam här att det står fans utanför som väntar på att komma in. 100%. Är du helt säker på att det är fans? Nej, jag är inte helt säker. Men jag tror att det står massa bögar som vill ligga med Edvin och mig. Hatar att ni är bögar. Är det fult att säga bög? Jag man säger väl bög? Ja, min grejen är så här. Om du inte säger det på ett diskriminerande sätt så tycker jag att det är 100% okej. Att så här, ja men Adam, han är bög. Ja. Det är, för mig är inte det så här, åh, oh, wow. Ska jag säga så här, Adam, han är men bög jag skulle aldrig, han är gay, jag skulle han aldrig är... så här referera till att så här, ja men ni vet Edvin, han bögen. Förstår du vad jag menar då? Att så här, jag hade aldrig refererat till dig som så här, Malin, hon straighta tjejen. Förstår du vad jag menar? Mm. Och varför gör man det då om man är, exakt, eller om man liksom har en annan sexuell läggning? Grejen är den så här, nu säger jag dem till mig så här, för jag bara, jag har lite ADHD så jag vill ju dra vidare, nu är jag. Då sa inte jag nej. Inte, inte kul här, det är supertrevligt. Då sa jag nej. Så Adam nej. Adam bara, nej alltså det är så mycket folk som står utanför och köar för att komma in och träffa Edvin. Jag bara, är det fans eller är det liksom vänner? Han bara, det är fans. Det är vännerna är ju här. Exakt. Så det måste ju vara fans. Vi går ut men kollar. Klockan är bara halv. Så vi får ju när släpper de på då? 11. Klockan är halv. Halv. Vi kollar. Jag tror vi går och kollar. Gud lite pirrig. Okej, nu kör vi. Kör. Du går först. Kör gubben. Bra med ficklampan där älskling. Alltså du är så fucking snygg. Nej gubben, det är ingen i kö. Alltså literally. Noah. Jo, det kommer tre personer. Det kommer tre personer där. Men då får du säga så här, se till om ni tycker att det är obehagligt att ja. Malin här bloggar. Ja. Kolla, de kommer där. Men är du vad det fanns? Det är ju stelt och de bara, nej men alltså vi vänner från Evin. Du bara, men alla vänner men har varit här sedan. De har blommor. Alltså. Nej men gud, vänta. De går förbi, de går förbi. Ja. De går förbi. De ska inte ens hit. Nej, de ska inte hit. Toppen! Nej men alltså, Adam, jag måste bara säga en sak. Alltså du är så fucking porrig just nu. Nej men alltså vad är det som persigör? Men Adam, jag bara en men fråga. Men vi är väldigt bra vänner. Vänta, jag bara en fråga. Mm. Vart är kön? Här. Ska ni snacka? Hej. Hej.
Hur mår ni? Får vi fråga er en fråga? Är det lugnt om jag filmar här till YouTube? Ja! På er också? Ja! Yes, sir! Okej, okay. Bra. Hej! Hej! Ni ska in på Backdoor. Det ska vi. Ni ska in på Backdoor, okej. Varför kommer ni hit? För att det verkar chill. Det är faktiskt första gången vi är här. Det är första gången? Jag är göteborgare. Vadå, ni vet inte vad som försiggår här? Alltså jag har ju inte varit här inne. För att jag är göteborgare. Jag har bott i Göteborg. Ser ni han på väggen där? Ja. Det är Edvin Törnblom, vet ni vem det är? Not really. Actually. Actually, I don't know. Nej, alltså det här är sjukaste. Ja, fortsätt. Edvin, jag kommer ihop, men sen efternamn jag är lite sämre på. Edvin Törnblom, han har Sveriges största podcast som heter Ursäkta. Ja, Johanna. Exakt. Och han släpper sin bok ikväll. Som heter Bögen är lös. Han är gay, så att han så här berättar lite om det så här. HBTQI och så pratar om stigmat kring bögar, bla bla bla. Vi smugglar in dem som inte än... ni känner inte han, men det här blir jättebra. Alla vet! Oh my god, Mattias! Hallå, nu ska du snart få träffa en riktig kändis. Pornanin, den är stängd för typ 5 dagar framöver skulle jag säga. Så vill man på något vis nyttja den här kroppen, då får man ta det andra hålet. Du är cool. Du kan göra vad fan du vill. Du kan säga vad fan du vill. Jag älskar dig. Din före anländer nu. Nej, det är inte den. Här, han kommer här nu. Men säg till de andra. En BP. Det där är en moppe, bror. Men gud. Det var så svårt att hitta. Där tror jag kanske den är. En BP. Hur många krävs det för att hitta en taxi? Ja, sväng till vänster. Ja, okej, du backar. Han backar. Hörrni, han backar. Det är våra. Det är vår. Nej, det är fan inte våran alltså. Vad sjukt! Jag trodde du var någon annan. Att det här filmas. Polisstationen. Nej, alltså vi står utanför Backdoor, dit jag har beställt. Ser du mig eller? Nej. Det här är helt sjukt att ni får haka på det här. Det här är ju inte mitt fel, jag har ju beställt hit. Så du får inte lägga på några extra kostnader. Hallå? Hallå? Är det där? Nej, vänta. NBP. Jag ser dig. Grabbar, här. Åh, du är en jävla stjärna, så jag dör för dig. Nu är vi här. Kolla, vad sa du? Jag står här och du ska kolla här och där. Nej, men nej, alltså vi var ju här eller? Det är så jag. GPSen fel. Nej, jag stod här. Jo, men GPSen. Hon står där. Hon säger du är där eller där. Nej. Alltså jag står ju längre bort ju. Nej. Jag kommer på väg. Alltså vet du vad? Oavsett vad så är du en jävla stjärna alltså. Kung, du är som hittade oss. Nu ska vi mot Stureplan. Med polisen där. Det är så här det ser ut bakom kulisserna. Nu är det dags att stänga av kameran, hörni. Hello. Men gud, kan jag sänka? Alltså förlåt, men gårdagen var legendarisk, I tell you. Ja, det är så kul. Det var en sån jävla trevlig kväll. Stort grattis igen till Edvin, jävla stjärnan som har släppt en bok, Bögen är lös. Jag glömde min sån bok någonstans. Vart glömde jag den? På Hallwylska tror jag. Jag måste ringa. Jag klev upp. Vad fan gjorde jag? Jag var på Joe and the Juice, jag var och hämtade ett paket. Paketet som egentligen skulle komma igår ju. Came today. Vet ni vad jag är sugen på att göra idag?
sjukanmäla mig. Nej, men jag är så sugen på att inte jobba idag. Så kan det vara. Alltså gud, jag ser verkligen inte riktigt klok ut. Hörrni, vet ni det? Att jag har ju lockigt hår egentligen. Nu syns det inte så väl. Så att jag är världens jävla krull. Här i finns kläder. Gud, det är massa färgglatt. How fucking nice. Alltså, nej, förlåt. Alltså, ser ni de här byxorna? Ser ni att det liksom är spets där också? Sen är det matchande linne. Oh, nu kommer solen. Alltså, jag fattar inte, det står i väderappen att det typ ska regna lite. Och jag skulle träffa några vänner på strandbryggan idag. Och liksom, ja men, dricka lite i solen. Men just nu ser det ju inte ut som att det blir av med det liksom. Okej, det är en topp. I typ så här lin, alltså. Just det, jag köpte ett par linnebyxor och tänkte att man skulle kunna ha den här till kanske. A leather jacket. Fast det är beige. Okej, här är linnebyxorna. Jag tror att de här kommer vara riktigt fula faktiskt. Nej men gud. Okej. Nej, alltså de här är riktigt fula. Alltså de skulle typ kunna vara snygg på, det är det som är det sjuka. Men de ser riktigt tradiga ut nu. Jag kan testa. Åh, jag vill typ vara hemma idag. Men Alexandra fyller år. Nej, men alltså det sjuka är att de är typ lite snygga. Okej, hörni, beklagar röran höll jag på att säga. Men ser ni? Alltså det var just så här, det var så här, exakt så här jag ville ha dem. Oj, visade jag patten nu. Men fattar ni, bara så här chill. Alltså det här är ju nice istället för typ så här. Det här är skönt, fattar ni, det är luftigt. Nej men alltså det är som att jag har handlat för att jag så här ska till pizza eller något. För alltså. Okej. Okay. Liksom ett par virkade brallor. Ett par träningstights. Testa dem, jag tyckte det var fin färg. Det är lite så här, vad heter den? Ja, nu grön, grå typ. Den här var ju dock jättefin, en virkad topp. Hade jag tänkt ha dem till de virkade byxorna eller? Alltså, två timmar senare hörni. Alltså, jag tog på mig den här, hallå? Den här spetsoutfiten. Och det vart så snyggt. Nej, alltså jag dör. Lite porrigt, lite naket hörni. Men jag skiter i. Nu drar vi till Mr. French hörni, där vi ska möta upp Jonas. Och sen så ska jag fira Alexandra ikväll. För hon har ju fyllt år, så då ska vi käka middag och ja, ta lite drinkar och så vidare. Så att ni får hänga med. Får vi se hur mycket jag filmar då, jag är lite trött. Jag måste också in och ha en lukast. Du kan inte lämna mig med det här, förstår du? Nu är det visat. Nu tar vi dig. Ta det lugnt. Jag driver, ni är hur trevliga som helst. Åh gud. Kom inte. Och så känner jag att jag kommer här bara, tja. Ja, verkligen. Men tack, du är också väldigt snygg. Du bara, ja, här känner han. Enkelt, kom in. Dina kompisar, kom in, det blir kul. Ja. Är det så? Ja, men det är bara så. Det är inte, det är kompis. Det går inte med dig. Ja, men alltså, ska vi gå in och så? Ja, jag vet. Det är så fint. Men jag är så jävla intresserad. Jag har alltid tänkt på frågan där. Var det här min eller? Det var ditt tror jag. Hur var det där inne då? Nej men alltså folk är... Alltså ursäkta, nu sätter du dig ner. Hörni. Oj. Här är min brorsa så han fyller 30 år. Han fyller 30 år ikväll. Hörru du, nej. Han fyller 30 år ikväll. Alltså folk har druckit bensin. Nej men tack snälla. Vi ska dra till det. Nej Thomas, nej. Vi ska inte dra till oss. Han har nyckeln. Ja men jag kommer inte dra till. Jag kommer inte heller åka hem nu alltså. Jag orkar inte. Nej. Inte nu, men jag är inte hem. Det är liksom Thomas, random som har kommit och bara såhär hoppat in i vårat och får ni göra det. Jag kommer inte följa med. Det är ingen rak. Jag är en nyckel. Ska vi gå in där? Alla, för att alla vill vara på dejt med Malin. Alla vill vara på dejt med Malin. Är du på dejt med mig? Alltså, du är så jävla snygg. Det är du. Solar du så långt på dig med lilla grejer? Men jag har ju varit åt.
saker del 2 som jag gör för mitt castingjobb. Jag sitter just nu i en taxi på väg ut till Friends Arena där jag ska gå på AIK Djurgården. Det är derby och jag ville så gärna gå på den. Så igår så hjälpte min otroliga vän Jonas Wiklande mig att... Ja, hjälpte mig med 2 biljetter. Och vem tar jag med mig? Jo, det ska jag tala om för er. Claes Malmberg. Jag tycker att han är 10 poäng, han är så rolig. Det är fan Lotta på Bråkmakargatans fars liksom. Och han ska jag på fotboll med. Det blir kul, häng med. Ska det vara så här på derby hörni? Det här är ju kaos. Hjälp! Hur går folk? Alltså folk är galna. Åh jävlar! Jag är livrädd. Jag är livrädd. Nej, alltså jag dör. Åh, herregud, det är sjukaste som jag har med i mitt liv. Jag är livrädd. Jag har tagit en bärs, vi sitter där inne. Claes hittar direkt några fans. Nu är det periodvila höll jag på att säga. Nu är det paus. Jag längtar hela tiden efter en koll. Men det är så jävla kö. Så nu står vi här. Claes är den kändaste på stället. Alla vill ta selfies med han. Jag bara hallå, ni har youtuber här. Livslevande. Vill du inte ta selfie med en youtuber då? Sådana hittar på er. Claes, vad fan. Du tar all uppmärksamhet. Det är för jävligt. Fan. Men nu ska vi ut. Andra halvlek. Vi måste fira den här vinsten på något vis nu grabbar. Du kommer aldrig få igång resten mer. Hur ska jag säga då? Eller vad ska jag, hur får jag igång? Ska jag köra samma igen? Alle. Nu ska vi få igång alla här. Du måste få tjejer till killarna där. Plåna. Sluta, jag skäms. Gå till dem och säg vi ska köra mördet djursval. Så går det. Nej men det var ingen trevlig visa. Jag vill ha något glatt. Ja, något glatt. Typ som... Allé. Du måste be dem om... Jag hatar Hammarby! Men gud! God dag mina kära prenumeranter. Idag är det inte dagen efter vi var på fotbollen. Utan idag är det faktiskt 2 veckor senare cirka. Nej det är inte, det är en vecka senare. Jag sitter just nu och jobbar. Jag är hemma idag för att jag är sjuk. Min kropp börjar bara säga ifrån. Det har varit så jäkla mycket vet ni i det sista. Och det är inte bara jobb. Alltså det är, så här, det är jag som prioriterar fel också. Jag vet inte. Och jag har mått ganska dåligt i det sista. För jag har sån jävla prestationsångest över typ så alla jobb som jag tar mig an. Och jag vill alltid vara alla till lag. Så jag vill liksom så här, alltid. Alltså så här. Som jag har pratat om med er tidigare att jag har liksom så här väldigt få ovänner och har alltid haft liksom så här, för att jag är en sån person som så här, och det säger alla andra också så här, alldeles för snäll och jag försöker plisa alla hela tiden. När jag jobbar då försöker jag liksom, det enda jag tänker på är att alla mina vänner ska ha det bra. När jag fyllde 30, jag styr en 30-årsfest. Jag fokuserar mer på vad de andra vill ha än mig själv som faktiskt är jag som fyller år. Förstår ni vad jag menar? Jag försöker alltid plisa alla andra och jag känner väl typ att jag så här sällan får typ uppskattning för det. Alltså till exempel så här, ja men typ när jag jobbar på Hallwylska, då är det liksom så här, mitt jobb är ju att vara på plats och så här sprida god energi, liksom mingla, vara lite mood manager, få folk på bättre humör, kanske komma med lite shots, ni vet. Men sen tar jag ju även med vänner och bjuder dem på middag och det är så här, alltså jag känner bara så här att jag också, det här kommer låta så jävla fel men jag kommer säga det ändå. Alltså så här, jag känner väldigt mycket folk och har jobbat liksom inom den här branschen väldigt länge. Så att det är så här, jag känner folk på nästan alla ställen. Så att det är oftast jag som liksom så här, fixar lista och ja men alltså ni vet. Och det har inte jag något problem med, jag älskar det. Och speciellt att få liksom bara ta med mina vänner och liksom så här, wow. Ja men ni fattar, och rodda, jag tycker det är nice.
Men det som är synd är att så här, att det inte blir som mina vänner har tänkt till exempel. Då blir det typ så här, då kan jag ibland få skit eller typ så att folk blir besviken på mig för att jag drar hem mitt under en utekväll för att jag känner att jag måste lyssna på min kropp. Då blir folk sura för att jag går hem. Eller typ så här, jag springer in och gömmer mig lite i köket på jobbet för att vara så här, gud, I need a break, typ så här. Ja, då blir folk sura för att jag försvinner. Alltså ni vet så här, jag är så jävla trött på alltid försöka vara alla till lag. Så jag försöker rodda och bara styra och se till att alla har det fett bra hela tiden. Och sen så, ett, glömmer jag bort mig själv. Och två, så liksom så här, om det blir fel, då blir sura mina. Alltså jag tycker det är helt fucked up. Men skitsamma. Jag har bara känt så här press på när det kommer till allt. Jobb, vänskap, allting. Ja, det har blivit fett mycket så här missförstånd. Vilket jag tycker är fett tråkigt. Alltså för mig är det så här, alltså I'm born and raised. Att liksom, fall att det är någonting som så här, trycker på mig. Eller fall att jag har en vän som jag tycker beter sig illa. Eller liksom så här. Då tycker jag det är så viktigt att man säger till den personen. Typ så här, vet du vad? Jag tycker faktiskt inte att det var nice att du gjorde så här. Jag gillar inte det beteendet. Det gör jag för att man måste ju kunna ge personen i fråga en chans att ändra på det beteendet. Förstår ni vad jag menar? Och likadant är med mig. Så att jag uppskattar ju typ, om jag gör någonting som är oskönt, alltså såhär, gör jag det på fyllan, då är jag såhär, på riktigt. Alltså, kan du ens bli sur på någonting jag gör på fyllan? När jag såhär, jag har typ 1000 i promille och ser dubbelt. Nej men alltså, ni fattar, jag är såhär, jag är fettless just nu. Inte på grund av, alltså det är bara så mycket med jobb, allting. Jag blev sjuk. Men skitsamma, det jag skulle säga, lång historia kort. Jag ber verkligen så hemskt mycket om ursäkt att jag är lite frånvarande just nu. Ni skriver i kommentarsfältet och frågar vart är du, vart är videosarna. Och jag vill bara att ni ska veta att jag har cirka 6 videosar som ligger som är oklippta. Så att den här videon som släpps nu, det finns egentligen 4 andra videos innan den. Bland annat min påsk, bland annat när jag var en sväng i Åre. Och då är min fråga till er, för jag vill inte sätta mig och lägga ner tid på att klippa de här videosarna om ni tycker att det är drygt, att det är så här, men gud, det här är för 3 veckor sedan. Men vill ni se det här så kommer jag givetvis se till att lösa det. Jag har också en person som kommer hjälpa mig med klippningen så att ni ska få det material som ni vill ha liksom. Hörrni, tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, likea och kommentera. Så ses vi i en ny video väldigt, väldigt snart. Glöm inte bort att kommentera nu hörni. Det är viktigt för mig att höra vad ni tycker. Puss och kram.